Nästa är A där. Nu har vi S istället. Så har vi ingen X mer. Så kan ni se också här att man behöver inte ha X hela tiden. Det kan vara A, B, C, alla bokstäver i alfabetet förutom kanske de speciella bokstäver då. Okej, om vi skriver av den så 7S plus 100 är lika med 3S. Okej, som vi har sagt innan, den som vi ska flytta är ju den minsta. Så vi, om vi ska göra 3S till 0, därför den är mindre, genom att subtrahera 3S, det här är 0 nu. Förlåt. Så har vi 4S, addera med 100, är lika med 0. Jag vill inte, ha 100 från vänster led, så jag ska subtrahera båda led med 100. Så har vi 4S, är lika med negativ 100. Dividerar jag båda led med 4, så har vi S är lika med negativ 25. Okej, ska vi titta på B? Rätt där. Så har vi 12. Addera med 4S är lika med 10S. Så det är med 12. Och då 4 är det minsta, så vi ska göra den till 0 genom att subtrahera 4S. Så den här är 0, så har vi 6S. Subtrahera med 12 är lika med 12. Vi vill inte ha negativ 12 där, så vi kan addera 12 båda led. Så har vi 6S är lika med 24. Eller 6S är lika med 24. Ni kan byta platsen på dem. Det är inget fel med det. Så har vi S är lika med 4 då.